shows are very weird. Förklara, vad som händer då? Ni måste springa, jag får inte prata. Näs ska bryggas i en fyra. Och han som dricker, han är både fisk och dans. Näs ska bryggas i en. Högre! Oh, yeah.
Put some in my hand. Where are we going? Puss. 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 Buzz, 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 buzz. Ja, vi har precis spridit lite tältet, så det får bli. Det blir som det. I alla fall så är ju alltid Sweden Rock i Sweden Rock. Och det är alltid kul. Alltid. Roliga. Oavsett väder så får man alltid det kul ändå. Roliga människor. Och här är en kapsylöppna. Men vi har haft otur med vissa grejer som vädret och grannar. Vädret har varit väldigt regnigt sånt. Men vi kommer komma tillbaka nästa år ändå. Och då hoppas vi på sol och bättre grannar. Ja, ingen grannfajt nästa år. Nej. Tills nästa år. Oh, yeah. No.